Då ska vi se. Då ska jag beräkna den arbetstid som ser samma kostnad för de båda hantverkarna. Och Då har jag den här som är för den nya hantverkaren och det där är för den gamla. Och Om kostnaden ska vara lika stor, då ska ju yna vara lika stora. Så det jag, sätter, det jag sätter, 315 adderat med 420x är lika med det där som är 450 adderat med 375 x sådär. Och sen tittar jag var någonstans har jag flest x. Jo, det har jag på den här sidan. Så Då subtraherar jag 375 x på båda sidor. Så Då får jag 315 här plus 420 subtraherat med 375 det är 45 stycken x lika med 450. och Sedan så subtraherar jag 315 på båda sidorna. Så får jag att 45 stycken x är lika med 450 subtraherat med 315. och Det här så slår jag på min räknaren för natten är sen. Och min hjärna håller på att bli lite mosig. Så det är 135 här. Och sen dividerar jag med 45 på båda sidor Så får jag att x är lika med 135 genom 45. Och det blir då 3 timmar. Så svar. 3 timmar ger samma kostnad.